Hallå, hallå! Anja från Vaxholm här. Idag vill jag ta upp en liten, ett påstående till dig som är konstnär och se om du känner igen dig. Du drömmer om att leva på din konst, men du vet inte helt hur man gör, så du skulle vilja att någon annan tog tag i det här åt dig, skötte det åt dig. Så slapp du, lite så. Och i hemlighet så önskar du att någon skulle upptäcka dig och din konst. Och på så vis så skulle du bli erkänd och äntligen få veta att du är en värdig konstnär som, du vet, som på något vis, okej, det här är rätt väg för mig att gå. Någon annan tar hand om både min försörjning och se till att jag vet att jag är bra, liksom, på det jag gör. Kan det vara så att du känner igen dig i det här som konstnär? Jo, alltså, för mig var det här en riktigt, ganska, jag tror att jag i hemlighet liksom tänkt att ja, men jag jobbar på här i mitt måleri och så kanske jag blir upptäckt någon dag. Att det är någon som vet var det, liksom, hur man gör allting. Så jag är duktig på mitt hantverk och sen så är det någon annan som tar hand om liksom, hela den här andra biten som gör att jag skulle kunna få det här som en inkomstkälla. Hjärtligt välkommen hit! jo, och då helt enkelt så fick jag en sån här riktig kalldusch för kanske... Ja, det är några år sedan nu, kanske fem år sedan, så pratade jag med en brittisk kille som är både marknadsföringsproffs och musiker. Och han berättade för mig, när jag berättade för honom till slut liksom, om mina så här, okej, jag hoppas på att någon annan ska kunna ta tag i det här med att jag ska kunna liksom, komma ut med min konst och göra till en inkomstkälla. Så sa han, Anja, det är bara att glömma, det kommer inte att hända. Han tittade mig stint i ögonen och så sa han, det kommer inte att hända, glöm det. Och det var då jag insåg hur mycket jag hade liksom hoppats på att det här skulle bli sanning. Att jag hade verkligen hållit fast i den här drömmen och idén. Oerhört hemligt. Det var väldigt liksom mitt eget så här. Så jag hade inte berättat det för många. Men det var, jag hade verkligen hoppats på att om jag bara är duktig hantverkare, duktig konstnär, gör bra grejer. Då kommer någon att upptäcka mig. Och han bara, Anja, det kommer inte hända. Det kommer inte hända. Det är för tok för många konstnärer där ute. Musiker där ute. Och det är för få agenter. Alltså, har du träffat någon agent ens? Vet du ens vad det finns? Liksom, och jag bara sa, nö. Han sa, du måste göra jobbet själv. Och jag blev så himla... Ja, jag blev verkligen så där lite skakad av det där. Och gick liksom slog örat därifrån och bara, det här, vi får se om han har rätt eller ja. Så det tog mig alltså ett par år efter mötet med den här killen som på något vis väckte mig med sin kalldusch till att inse att tusan han har rätt. Jag kan inte vänta liksom längre på att någon ska ta tag i mitt liv. Det får nog jag göra själv. Så jag insåg shit, att alltså jag måste ju själv bli den här företagaren. Hur gör man när man ska lyckas med någonting? Jo, man måste ju driva hela skutan själv. Jag måste själv bli företagaren. Jag måste lära mig massa saker. Jag måste lära mig om marknadsföring, om sälj. Jag måste paketera min konst. Hej allihopa, välkomna hit! Jag måste paketera min konst. Jag måste skapa en produkt som folk vill köpa. Jag måste berätta för dem där ute om varför de ska vilja köpa mina produkter. Varför det är bra för dem. Jag måste lära mig det. Ingen annan kommer lära sig det. Alltså, göra det åt mig. Så den insikten var ganska tuff. Jag fick liksom... Shit, det här är en helt ny bana i mitt liv. Så då... fick jag vänta lite till för att se om jag var redo, helt enkelt. Hej Yvonne, välkommen. Fint att ha dig här. Så jag fick vänta liksom in så här, men är jag redo att ta tag i det här? Är jag redo att börja min bana som företagare? Och det tog ytterligare en tid innan jag kände att jag var redo. Jag var redo. Om ni känner igen det i det här att man faktiskt drömmer och längtar efter att någon annan ska ta tag i det. Och inte behöva göra det själv. Sätt en liten tumme upp på det här. Ja, tack. Det är många. Yes. Det är inte bara jag som går omkring och längtar efter att mitt konstnärskap ska bli en inkomstkälla för mig. Men jag är inte helt... Jag vare sig riktigt vet, tror jag inte riktigt vet vad jag ska göra. Men heller inte... Har jag orken, har jag lusten att ta tag i alla de bitarna som krävs? Så jag satt alltså länge... Ja, härligt. Att jag inte är ensam. Tack för det. Jag helt enkelt fick vänta länge till att jag insåg att jag var redo. Så då liksom insåg jag att okej, det här är en ny bana som på något vis kavlar upp ärmarna och bara kör. Så att lära sig att totalt liksom vändas
är min på något vis inställning till att jag ska få det här gratis eller att det ska komma till mig enkelt. Blev en skifte, jag blev tvungen att ta tag i det och lära mig massa saker själv. Så jag började gå kurser, utbildningar, skaffa mentorer, skaffa kollegor som jag kunde prata om det här med. Hitta förebilder, andra personer som lever på sin konst. Hur gjorde de? Var i kontakt med dem? Alla de här bitarna blev super, super viktiga för mig. Och under de här åren, senaste åren, så har jag alltså skaffat mig jättemycket kunskap. Och det är den enda vägen, har jag insett. För det största var egentligen vad jag insåg, att sitta och vänta på att någon annan ska ta tag i min dröm. Det kommer inte ske. Och framförallt vad det gör, det förlamar min kreativitet, min självkänsla, min kapacitet att drömma. Jag totalt liksom, det finns ett engelskt ord som heter disempower som jag tycker är så bra. Alltså jag blir bara mindre och mindre förmögen att kunna leva det liv som jag faktiskt drömde om. Jag skickade bort kraften till någon som inte ens fanns. Kan du där borta, finns du förresten, fixa så att jag får det liv jag önskar. Så jag helt enkelt insåg att jag måste ta tag i det själv. Och jag insåg att nu, alltså efter de här åren när jag liksom har satt det här i verket, är så himla tacksam över att det är jag som står vid rodret. Det är jag som fattar mina beslut. Det är jag som gör mina misstag. Ah, den är inte så lätt. Jag gör mina misstag. Jag måste själv se vad jag behöver lära mig. Och det är jag som växer som människa. Både kreativt och professionellt och på alla möjliga vis. Och det häftigaste av allt är att jag upptäckte att att entreprenörskap, företagande, det är så kreativt. Det är så himla mycket spännande saker man kan göra där. Det finns ingen ände. Så det är liksom minst lika kreativt som skapandet i sig. Ja, så jag tycker alltså att alla konstnärer förtjänar att veta vad som är möjligt. Att bli en företagare för sitt konstnärskap, hur det går till och hur man gör. Vilka verktyg behöver man och hämtar man dem så att de passar just vårat yrke, våran bransch. Hur funkar det liksom? Jag tycker alla konstnärer förtjänar det. Och inte att sitta och vänta på att bli upptäckta, för det är för få personer som blir det där ute. Så det är vad mitt budskap idag. Och ja, jag har mycket passion kring att dela med mig av det här. Och nu på söndag så har jag ett gratis webbinarium om att leva på sin konst. Jag kommer lägga upp länken efteråt. Känner du att det här på något vis klingar an hos någonting som du drömmer om, tänker på, eller dina egna tankar, så skriv en kommentar här nedanför och berätta vad du har, vad du ser, hur du hanterar det här, eller bara vad du är, om du känner igen dig i det här, att du längtar i hemlighet efter att bli upptäckt som konstnär. Vill jag jättegärna höra det. Okej, ha det jättegott. Kanske ses vi på söndag på webbinariet. Jag lägger ut länken här. Ha det bra. Hej då.